Hej! Då har vi kommit till andra delen av första kapitlet. Den första delen var ju endast repetition, men nu har vi i princip kommit till det som står i rubriken, det vill säga att multiplicera potenser med samma bas. Hur gör man då så att man får det lite lättare? Vi tittar först på två exempel. Jag har 3 upphöjt till 2 gånger 3 upphöjt till 5. För att veta hur jag ska kunna beräkna det här så kan jag ju skriva ut det här som en multiplikation. 3 upphöjt till 2, det är 3 gånger 3. Och 3 upphöjt till 5, 1, 2, 3, 4, 5 stycken 3-or. Allt som allt har jag 7 stycken 3-or som jag multiplicerar. Här kan jag ju skriva kortare som 3 upphöjt till 7. Och 3 upphöjt till 7 eftersom basen är ett tal så kan jag räkna ut vad det blir. 2187. Följande. Basen 1x, 2 stycken. Potenser som ska multipliceras, baserna är samma. Om jag skriver först om den första som x gånger x gånger x, 3 stycken x. Sen multiplicerar jag med 12 stycken x. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, det blir långt. Vad har vi där totalt? Jo, det blir allt som allt 15 stycken x. Så det här kan jag skriva kortare som x upphöjt till 15. Så om du tittar nu på båda de här, x upphöjt till 15 och 3 upphöjt till 7, så att skulle jag ha kunnat komma till det lite kortare, så att det dessutom ska rymmas på pappret, utan att behöva skriva ut alla de här mellanstegarna. Om du ser på exponenterna, där har jag en 2 och där har jag en 5. Om jag adderar dem med varandra så får jag 7. Så totalt från den första kommer det 2 stycken 3-or, från andra kommer det 5, allt som allt 7 stycken 3-or. Från den första kommer det 3 stycken x, från den andra kommer det 12 stycken x, allt som allt 15 stycken. Alltså, regeln när man multiplicerar potenser med samma bas, att man kan förenkla det genom att addera exponenterna med varandra. Och nu ska vi göra det här med hjälp av två exempel så att inte behöver skriva ut så här långa haranger. Dessutom skulle det vara väldigt korkat att göra den här exponenten är 42, att skriva ut 42 stycken an, utan jag använder mig istället av regeln. Från den första kommer det 5 stycken an, från den andra kommer det 42. Alltså regeln är basen samma, så adderar man exponenterna med varandra. Så det här går att skriva kortare som a upphöjt till 47. 5 plus 42. Den andra, kolla först att det är samma bas, att det är fråga om en multiplikation. Då kan jag använda mig av den här regeln och göra det kortare. X upphöjt till 3. Och sen har jag 5 stycken. Märk den här sista, fast det inte står något här så finns det egentligen en osynlig etta. Så jag får 1x från den sista. Alltså totalt jag har 9 stycken x som multipliceras. Regel för att multiplicera potenser med samma bas.